Hur många år måste man spela för att bli gentleman? Ja, jag har spelat 37, så att det är bara kämpa på. Ja. Rekommenderar alla att spela 37 år? Nej, jag tror inte det. Ja, om det är så rolig serie, så det rekommenderar jag faktiskt. Det är jäkligt kul genom åren. Var ska du resa då? Det vet jag inte, det får vi se. Långt okay. Från frugan.